Välkomna tillbaka till den oavlossade revolven. Vi sitter på en röd dag i ett alldeles tomt och bakfullt Grand Central by Scandic i Stockholm. Men ändå är pulsen uppe och solen skiner och det är varmt. Och mitt emot mig har jag fått min nästa gäst som... Ja, nu har jag snart betat av hela Innan vi dör-ensemblen. Här är Sandra Redlaff. Innan vi dör, Sandra. Välkommen. Tack. Vad kul att du är här. Det tycker jag också. Äntligen. Äntligen, ja. Det är några få man får jobba lite för att få hit. Jag har varit lite så. Ja, men det är väl bra. Du hade kört bil hit, sa du, fast du bor i Stockholm. Va? Är det, ja, hur tänker man då? Inte okej. Ja. Men jag hade min lilla hund hemma. Just det. Så jag tänkte spara lite tid. En liten hund, ja. Ja. Du, om vi börjar från början. Ditt yrke som skådespelerska. Vad gör en skådespelerska egentligen? En skådespelerska. Skådespelare. Nej, men gestaltar olika. Ja, gestaltar. Olika människor. Och så. Mm. Olika roller. Liksom. Man går in i en annan människa helt enkelt, och hittar olika sidor och försöker förstå karaktären, och så visar man upp det här, man berättar en berättelse. Tar från sig själv, och kan man inte det så researchar man, så får man ta från någon annan. Ja, men så får man ta från någon annan och ja, och sådär. Hur kom du sig att du landade i skådespelarbanan? Har du med dig det sen du var ett litet barn? Ett litet barn. Ja, alltså så här, när jag var liten, så jag har alltid liksom varit väldigt lekfull och tyckte om det här, att gå in i roller och göra så här små föreställningar för mamma och pappa och min syster då, eller framförallt min mamma och syster. Jag hade ingen pappa när jag var liten. Men, och tyckte väldigt mycket om att sjunga också. Jag ville bli så här sångerska eller skådis väldigt tidigt av någon anledning. Men finns det i familjen något kreativt? Nej, inte alls faktiskt. Inte alls. Jag vet inte om det var ett sätt att komma bort från. Och det är ju väldigt vanligt. Jag menar, alla barn gör ju det. Alltså, flyr på ett eller annat sätt. Precis. Låtsas liksom och leker och sådär. Sen så gick jag ju... Jag vet inte om jag ska ta från början. Liksom, jo, men, från början är nog bra. Alltså, okay. Så du får hela bilden. Men är du född i Sverige? Jag är född och uppvuxen i Sverige. Ja, just det. Men med polska föräldrar? Ja, precis. Min mamma flydde hit. Mm. Och jag... ursäkta. Jag växte upp med min mamma då och min syster framförallt, min stora syster. Bodde först i Olofström, en liten by eller håla, man ska säga. Ja, håla, det är Olofström. Ja, Olofström. Jag bodde i Olofström fram till det jag var 11 år. Och sen så träffade min mamma Jan, som jag kallar för pappa. Då flyttade vi till Kristianstad. Och sen så gick jag liksom gymnasiet där, teatergymnasium. Jaha. Och där någonstans så började det liksom bli mer på allvar. Alltså just det. Men det måste ändå funnits någon form av allvar i dig eftersom du valde teatergymnasium. Ja, jo, men det var, alltså jag hade ju ett intresse och jag gick ju mycket så här, du vet, allt från så här akrobatikkurser till skådiskurser till musikal. Ja, framförallt där liksom. Jag har alltid haft, du vet, så här vid sidan bra av. Visst är det ganska bra kulturklimat i Kristianstad? Ja, jag vet inte hur det är nu. Nej, men då var jag ändå, tror att det fanns ett ganska bra utbud av sådana där saker. Kulturhuset Barbacka var det framförallt för min del då, i början. Där tror jag till och med att jag har spelat någonting. Är det sant? Ja, jag tror det faktiskt. Vad kul! Ja, det är jättefin teater där också. Men så här, alltså, teaterutbildningen var väl inte sådär tipptopp. Alltså det var så här, en blandad grupp av människor och inte jättemånga. Men i gymnasiet nu pratar vi. Gymnasiet, ja. Men sen vid sidan av då så hade jag
ja, man hade ju kommit in på ett sätt liksom i Barbacka, där kulturhuset. Så kom jag med i en musikal eller musikteaterföreställning som heter Lysistrate. Och där hände det någonting. Alltså det kändes som att jag var hemma liksom. Man kan säga så. Det var där aha-upplevelsen kom. Ja, den kom ju ofta någonstans. Ja, alltså jag... Precis, det var som att... Men det var gemenskapen och jag kände mig viktig liksom. Och det var en sån fantastisk grupp också, olika åldrar. Och en blandad liksom amatör-professionell grupp sådär. Mm. Och sen så när jag gick ut scenskolan, gymnasiet. När jag gick ut gymnasiet i Kristianstad och C4 så fick jag tips av en gammal lärare, Bodil heter hon, som sa så här att, för jag hade ju ingen koll någonstans, liksom, vad gör man nu? Alltså, kan man jobba som det här? Men du var fortfarande inne på att du skulle fortsätta med? Ja, alltså jag ville ju, men jag trodde ju inte att det var möjligt så. Det är väldigt många som säger det också. Varför är det aldrig någon som berättar det för en? Ja, eller hur? Och det var faktiskt så att, för då sökte jag lite olika, eller hon sa så här, sök olika folkhögskoleutbildningar. För då får du ett hum av, alltså då får du en känsla av vad det kan vara. Så, här. Så då sökte jag Skara skolscen. Och så skulle jag söka Fridhem. Och så kom jag in på Skara skolscen. Och förstod att det var en rätt bra utbildning. Så gick jag där 1,5 år. Och det var ju, det var den hårdaste skolan verkligen. Så här. Det var... Jag jobbade liksom nonstop och det var en sån liten stad, det var Skara. Ja. Men då bor man där, så det är som ett internat va? Eller? Ja, eller nej, jag hade en egen lägenhet liksom. Man bor inte på skolan, men man har ju tillgång till skolan hela tiden. Så det är så här, det blir som en slags liten familj, man ska säga. Och jag gick upp liksom vid 5-6 på morgonen och kom hem liksom vid 12:00 på natten. Alltså, då får man ju så här verkligen... bilder, man går upp på morgonen och gör så här teaterrörelser och så här andningsövningar. Ja. Och... ja, nej men så det var det var, och det var där jag också, jag minns det så tydligt när jag pratade med Ingmar som var lärare där på skolan så, och liksom verkligen så här, men kan man verkligen jobba som det här på riktigt? Han bara typ, vad gör du här? Okay. Nej, men, och det var där jag någonstans kände så att, jo men jag vill det här. Det finns liksom ingenting annat som jag faktiskt... Och jag har många intressen, alltså, så det skulle kunna vara att jag valde något annat. Men det känns fortfarande så att det finns ingenting annat där jag känner att jag är liksom... Ja, men, alltså, där, som känns så rätt. Så... Så då alla sökte ju scenskolan då, och då fick jag höra om det och så sökte jag också. Mm. Och då var jag så här, jag ska in, men jag ska ha kul. Mm. Så det gick, och de proverna tog jättelång tid. Alltså på den tiden, då när jag sökte 2011, så var de ju, de pågick från januari till maj. Okej, okay. Men sökte du alla 4 skolor eller? Nej, jag sökte bara Malmö faktiskt. Bara Malmö? Och kom in. Så jag hade tur. Mm. Men kom du in på första försöket? Ja. Mm. Det här lägger väl Skara en ganska bra grund va? Ja, jättebra. Mm. Och där fick jag liksom gå in på rikssvenskan och sådär. Jag hade ju, jag vet inte om man hör det, men eller, jag faller ju in i alla möjliga dialekter liksom. Blekinge, skånska, Göteborg. När jag bodde i Skara så övar jag ju på rikssvenska, och då jag har aldrig pratat skorrande är sådär riktigt, men det föll in i det liksom lite, och då kom jag ihåg när jag skulle gå in såhär, i butik, och när jag och en finlandssvenska skulle såhär, nu kör vi, från det här datumet så kör vi på rikssvenska, skulle fråga om riset såhär. Okay. Hej, på ICA såhär. Hej, var är riset? Lät som så här Siri eller någonting. Ja, ja men precis. Siri, ja. Jag förstår inte vad du menar. Ja, precis. Ja, du var lite så. Vad sa du? Riset. Men, och sen scenskolan Malmö. Vad gjorde de åren då med verktyget? Ja, jag... Alltså jag hade ju en enorm lust och så här, ja, när jag kom in.
Och sen så var det gick i perioder alltså. Det var väldigt, alltså det var stundom väldigt tufft. Men jag kan säga så här, Skaraskolan var så här jätteintensivt. Och jag tyckte nästan att scenskolan var inte så farligt. Däremot så var det mycket mer att man typ bröt ner en ibland, kändes det som. Och det ska ju inte vara så här prestigefyllt och, eller inriktat, men det blir det ändå. Alltså det, ja, jag har förstått att det är lite ungefär som att göra, som att säga, att göra, som att göra värnplikten på elitnivå. Ja, just ungefär, det. Sådär. Man ska bli nedbruten och uppbyggd sen som man vill bli, som de vill ha en. Ja, så både och. Alltså det är en väldigt bra skola också. Alltså det är en bra skola, utbildning. För att man blir under så här, man får så här individuella lektioner i, du vet, röst och individuella lektioner i rörelse och sådär. Men också i grupp och ensemblearbete och allt det här. Men det, jag vet inte, när jag gick ut sen så var jag både så här, jag var så sugen på jobb. För att jag hade ju liksom utbildat mig i all evighet, kändes det som. Ja, det var 4,5 år va? Scenskolan var 3 år, sen så hade jag gått, precis. Skaraskolan. Så det, det är väldigt länge. Ja, även om man får utlopp för sin kreativitet så måste man vara oerhört sugen på att börja arbeta. Och jag gjorde ju det också parallellt. Alltså jag jobbade faktiskt en del. Men, och, då, och det kanske också blev att, ja, jag vet inte. Jag är sugen på jobb helt enkelt. Men man hade ju med sig det där som man var dålig på typ. Och vissa var ju mer pedagogiska än andra och lärarna, så att, ja. Du är så jävla kass. Ja, men jag fick, ja. Du är så kass på det här. Sluta genast. Ja, ibland så. Det är så illa. Men befinner du dig på den plats idag där du yrkesmässigt vill vara? Nej. Nej. Det, alltså jag vill så mycket mer, känner jag. Ja, du, alltså din karriär är ju ändå på något sätt för, i din linda. I sin linda på något sätt. Nu måste vi bara titta ut genom fönstret här, för nu kommer det stora första majtåget förbi. Wow. Ja. Om ni hör något så här, trumpeter och trummor, så är det ett första majtåg som går förbi här. Ja. Och hjälp, jag som har min bil parkerad borta på vid Norra Bantorget. Jag kommer inte komma därifrån. Ja, vad fint väder det är. Vad sa du? Fint väder det är. Ja, fint väder, ja, då, verkligen. God save the queen kan vi se på att stå på en skylt här. Mm. Jag vet inte hur många, jag menar det brukar inte vara så många i småstäder, men här i Stockholm kanske det är jättemånga. Det här ser ut att vara någon LO-parad. Eller? Det här måste ju vara riktiga första majtåget. Ja, ja, kul. På tal om avstickare. Så här. Ja. Och på tal om att vara nöjd. Så kan man demonstrera. Nåväl, vi släpper det, Sandra. Ja. Men ja, det är klart att man alltid vill göra mer saker. Och, men finns det någon vision? Så där, det kommer vi till senare i och för sig. Men har du, så här, många är så här, jag vill filma mer eller jag vill slå mer på scen. Eller? Ja, alltså, jag vill nog både och. Jag känner så här att när jag jobbar en hel del på med teater och musikal och sådär. Mm. När jag gick ut scenskolan, framförallt det. Och nu senaste året så har jag ju filmat mest. Och det har varit fantastiskt kul. Men då blir det också så här, när jag var på scen, eller jag jobbade med teater, så längtade jag efter film. Mm. Och när jag gjorde det så fick jag mer lust för scenkonsten också. Så att det är så här, jag tror att jag vill ha både och. Mm. Eller det vill jag. Men det är väl, ja. Men jag vill bara jobba mer liksom. Och, ja. Jag vet ju att det är 1 miljard skillnader, men vilken skulle du säga är den största skillnaden mellan att filma och stå på scen? Men det är helt olika liksom, tekniker och arbetssätt och det här ensemblearbetet som finns i en teateruppsättning och hur man tar sig an rollen också, så där, i tiden också, 8 veckor oftast, 8-6 veckor. Och hur man också tillsammans med regissören skapar någonting oftast, så här, och ensemblen och sådär. Ja. Det var kanske en dum fråga faktiskt, för det är så väldigt olika. Nej, det är inte en dum fråga. Alltså, det är ju, ja. Förlåt, jag är så dum i huvudet här. Fan vad dåligt alltså. Ja, fan vad dålig du är. Dåliga frågor. Ja, verkligen dåliga frågor. Nej, då går vi vidare tycker jag.
Du har varit en del av den svenska skådespelarbranschen ett tag, och om du bara skulle liksom få lyfta dig upp och se med paraplyögon på skådespelarbranschen i Sverige, hur skulle du beskriva den? Hur skulle jag beskriva den? Den är mångfacetterad och i Sverige. Mm. Det finns ju så otroligt många begåvade människor i vårt land. Vi har ju enorma resurser, tänker jag. Men jag vet inte. En svår fråga. Ja, det var inte så dålig fråga, va? Nej, det kommer du med något. Sätta mig på botten här. Nej, men mångfacetterad nämnde du. Ja. Alltså, har vi allt som vi behöver? Nej, det har vi ju sagt inte. Men vi är ju duktiga liksom. Och sen så kanske vi är lite sådär försiktiga också, som vi har en... Som vi i Sverige kan vara. Nej, men sen samtidigt så... Ja, det är... Vi har ju liksom... Alltså, jag tycker att det utvecklas hela tiden. Mm. Men jag vet inte. Jag är liksom inte... Ja, ja. Du är inte där. Du är inte där än. Alltså, gud vad svårt. Jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Ja. Nej, men det är, alltså, ju längre man har varit i ankdammen, ju mer intryck får man ju säkert av hur branschen ser ut. Men du gick ut 2014. Ja, men precis. Ja. Men det är ju... Man märker ju det, att det är alltid en pengafråga. Alltså det är så här, vi vill göra det här, men vi har inte fått... Ja. Vi vet liksom inte hur det kommer se ut, men vi kastar för det ändå. Det är 8 finansiärer som har sagt ja, det är bara 17 som saknas. Ja, precis. Och det är så här, det är så synd, för att det finns så begåvade liksom, skådespelare, regissörer, producent, allt möjligt liksom, och idéer. Så att jag hade väl bara önskat att alla fick blomma ut. Men så är det ju sagt i andra länder också, världen över. Så. Har du någon yrkesmässig förebild som du ser upp till? Alltså jag har nog ingen så här specifik... Jag vill nog inte nämna någon specifik sådär. Nej. Det är inte så att du ringer till Gunilla Rör när det... Ja, men vad roligt att du nämner henne. Alltså jag tänkte på henne. Hon är alltid på tapeten, Gunilla. Ja, men vad kul att du sa det. För att jag jobbar ju med henne i Stulna Juveler. Mm. Och då var hon... Alltså, ja, faktiskt. Alltså Gunilla Rör är fantastisk. Och hon var ju min, så här, vad ska man säga, mentor. Eller henne. Jag faktiskt ringde henne. Det var det så? Alltså? Ja, det var så. Hon och Ann Petrén. I see right through you. Ja, precis. Ja, fantastiskt. Hon Ann Petrén, men framförallt Gunilla då, i och med att vi spelade. Hon spelar min mamma. Och hon är helt underbar alltså. Och jag tycker att hon, hennes sätt och liksom... Men du vet, när en skådis tar sig an olika roller på ett alldeles... det blir så här genialiskt vilken roll den blir. Alltså, eller är. Så blir det så här unikt och... bara så här... så jävla bra. Och hon, jag tycker att hon alltid lyckas. Jag såg henne på TV nu i... Vad var det? Den här Rebecca Martinsson. Mm. Också fantastisk. Men hon är så fin också. Mm. Och också så här, hon vet vad hon vill, men ändå ödmjuk och förberedd. Ja. Jag tror det kallas för rutin, va? Lite rutin, ja. Något sånt där, va? Ja. Eller hur? Det är, för att det är... Har varit med länge. Ja, men vad roligt att jag satte huvudet på spiken där då. Det är kul. När du väl fick veta att du kunde arbeta som skådespelare någonstans i Skara Skolscen-bubblan, och du fick skapade dig en bild av hur yrket såg ut, hur har den bilden förändrats i ditt huvud fram till idag? Min syn har väl förändrats som så att... Ja, du. Att jag har ju alltid tänkt att det är svårt på något vis, men ändå inte. Men
Men så här, ibland så kan jag känna så här, fan, jag kan så mycket, jag vill så mycket. Och så känner man ändå att man liksom, man måste bromsa sig själv. Och man måste, för att det är så mycket hinder. Och det är intressant också när det finns en massa hinder. För det kan också bli en motor liksom, ja, till att så här, driva på mer och kämpa och faktiskt liksom så här, fan, nu ska jag göra det här. Men det kan också bli att man tappar lust. Alltså att det, till slut kan det bli så här, vad tusan. Men gör insikten i yrket bara gott med tiden? Tror jag. Förstår frågan? Är det bara bättre att få mer och mer insikt i vad yrket innebär? Det är inte helt självklart alltså, att det är bättre faktiskt. För att så här, jag kommer ihåg då när jag var på Stadsteatern. Jag har ju inte varit så där jättebra på andra skåd, alltså, eller så här, jag var rätt så grön liksom. Mm. Jag är inte uppvuxen i någon skådisfamilj och jag är inte på något sätt, ja, men du vet, så där. Så att jag kunde ju möta folk som var überkändisar liksom. Och jag bara, hej, vad heter du? Så här, och någonstans, och då var det jättejobbigt, eller så här, det kändes så här, åh, vad dålig jag är, jag kan ju ingenting. Fast å andra sidan kan det vara ganska nyttigt att vara så prestigelös i de sammanhangen, tror du inte det? Ja, ja, men precis, och sen så nu i efterhand så här, jag menar, jag kan ju verkligen, jag, det är inte så att jag har råpluggat alla skådisar och alla regissörer och sådär, men just den här känslan av att alltså att det inte har någon betydelse, att det är så här, det har ingen betydelse om jag, alltså det som är viktigt är att jag är i, alltså jobbar på liksom och är i det jag gör liksom i nuet och i arbetet liksom. Mm. Så att det är inte tvungen, alltså det kan också hämma, tänker jag, att om man blir så här för teknisk och tänker och hur man ska låta och sådär, ja, och men att man börjar kontrollera liksom. Ja, många pratar om att se sig själv utifrån inte är så jävla nyttigt jämt. Nej, heller precis. I skådespeleriet, utan man ska bara hela tiden utgå från sig själv. Mm. Och det här brukar jag tänka mycket på i andra sammanhang också. Det är, ja. Man bara skiter i hur man ser ut och gör det man ska. Alltså, ja, ja, men kärnan liksom. Ja, exakt. Att man inte får tappa den och inte tappa bort sig själv. Det är alltså jätteviktigt, tror jag. Och fortsätta att behålla sin liksom integritet och sådär, men också vara öppen och våga kasta sig ut och våga göra fel framförallt. Det tycker jag är jätteviktigt. Alltså, jag försöker alltid så här, pusha mig till det liksom. Sen kan det vara jättesvårt om man inte känner någon som bara, fan vad dålig du är, eller jag vet inte, men att det är så här, att man vågar vara men leka liksom, söka så. Har du hittills vacklat någonting i yrkesvalet och känt att det här, ska jag göra det här verkligen? Eller? Alltså så här, jag tänker att jag har många intressen och jag har tänkt, du vet, vad skulle man kunna göra nu? Så här. Men jag har aldrig någonsin velat släppa skådespeleriet. Nej. Alltså det är inte vackla på det sättet. Nej. Att jag vill byta bana, absolut inte. Nej, alltså, utan det är mera inte bana i banan. Kanske. Ja, eller alltså, absolut testa på någonting annat, men inte, alltså, fortfarande få behålla liksom. Det är ju inte, det kommer ju aldrig försvinna, alltså, det är, och även om jag gör någonting annat så tänker jag alltid att det här, typ, jag ville läsa kriminologi nu på universitetet, bara någon kurs så där, och det tänker jag också så här, men det kan vara bra för mitt skådespelararbete eller när säkert jag tog liksom det handlar ju om att beskriva samtiden, alltså, ja. Allt jag gör liksom, fyller på mig som person och mig som skådis, tänker jag. Och det är väl en ganska vettig tanke, tror jag. Att man hela tiden har, man vet att yrket kan ha nytta utav det jag gör. Ja. Utanför scenen eller framen eller slaten, som det heter. Ja. Ja, men så tror jag nog. Att, och sen såklart att jag vackar, alltså. Jag tvivlar och så, men jag har alltid, alltså jag tänker alltid att jag vill, nej, men jag är skådis liksom. Det är nog det. För att vara trovärdig som skådespelare, vad måste du alltid ha med dig inom dig, vad är det du aldrig får tappa? Men alltså vad är situation och närvaron och tilliten liksom till
till det jag håller på med och de jag jobbar med och mig själv. Och liksom tillit till processen och ja, att jag... Det var ett bra uttryck, tilliten till processen. Ja. vad jag inte får tappa, ja. Nej, men att man alltid kommunicerar också, oj. och att man har en, att man är öppen också, att man testar och mottaglig och empatin för människor, alltså att man har förståelse för olika olikheter. typ, ja, jag vet inte. Svårt. Ja, det är svårt. Om vi tittar på hur en rollprocess ser ut för dig. Jag brukar säga så här, hur ser det ut från punkt A till punkt premiär? Ja, du, det ser väldigt olika ut. Jag kan tänka mig det, jag förstår det. Det beror lite på naturligtvis om det är scen eller filmen. Ja, fast också, ja. Det kan vara skillnad på scenen med, menar du? Mm. Vad beror det på då? Nej, men det tänker jag beror på vad det är för alltså uppsättning och vad det är för ensemble, hur många man är i ensemblen och vad det är för typ av regissör. Och jag är också sådär, jag försöker hitta lite nya sätt och också utmana mig själv så att jag inte fastnar i, och sen så är det klart att jag, vissa saker jag har typ alltid med mig, eller jag i princip likadant så, som att lära sig text eller så. Ja, ja, men det är väl något man måste göra. Men att jag ändå liksom, jag har ingen så här, den här metoden kör jag, den är min. Nej. Och sen så också så här, när jag jobbar med de jag jobbar med frågar alltid, eller så här, jag är lite nyfiken på så här, hur gör du? Så här, framförallt i början när jag gick ut och så där också, när jag hade praktik och så där, så var jag väldigt nyfiken på hur andra gör. Men kan det vara så, om du till exempel, nu tar vi alltid Shakespeare som exempel, men det är ju en bra... Man kan ju ofta vissa pjäser bättre än andra. Och jag menar, vad blir skillnaden där i arbetet? Om du till exempel, ja, nu ska vi spela Hamlet här. Ja, men då är man liksom, då har man kommit en bit redan från början, för man har koll på hela den historien och... Eller att det är så här, nu ska vi spela Den döda graven som en nyskriven pjäsa från 2016. Ja. Hur jag tänker då? Ja, ja, men liksom, det borde vara enklare att komma en bit i processen fortare. Ja, men det tänker jag också så här, det är ju regissörens arbete på ett sätt. Ja. Alltså, så att det är regissören som har hand om helheten på något vis och kommunicera med oss skådisar hur liksom vilken typ av det kommer bli, men jag försöker ändå alltså alltid tänka så här, men det här är något nytt. Eller det här är så här, om det nu är så att det ska vara så och det tycker jag är intressant. Men finns det någon process du jobbar med så här, alltså prövar du mycket själv och så där? Många, alltså skulle du säga att du är utifrån och innare eller en inifrån och utare? Oj, ja, jag är nog lite både och, tror jag. Eller inifrån och, ja. Uppifrån och ner. Precis, upp och ner och hit. Ja, nej men, vad utifrån och in? Ja, men alltså att man börjar någonstans med kanske att se de yttre förutsättningarna och man kanske ser hur man ser ut. Jaha, nej. Nej. Ja. Nej, alltså jag tror så här, om vi tänker teater liksom, då är man i ett rum och sen så ändras det rum. Alltså så här, det går inte, utan att liksom vara i situation typ. Att man, och också när man filmar, alltså det, och då går det ju så snabbt oftast. Så att det, men det är ju klart att jag möter ju dig, alltså den jag möter, då jag får ju impuls, eller så här, jag agerar och reagerar på det du liksom ger mig. Så sätt är det ut. Men det är ju inte som att jag
så här spegla mig och så här tyckte jag lägger huvudet. Så här ska jag se ut. Nej. Nej, och det, men det ändå är rätt intressant, för att när jag gjorde så här bieffekterna, så att säga, independent långfilm, så hade vi så här 2,5 veckor på oss. Sjukt liksom intensivt projekt. Och då det var så här, då fick jag, men du vet så här, man bara, fast de här kläderna kan jag inte ha på mig för att det här är den här scenen. Vet, och då börjar man tänka utifrån, alltså man börjar ha koll på smink eller ha koll på, du vet, man börjar pilla i manus eller vad det var. För att vi var liksom, det var en sån grupp och sånt arbete helt enkelt, så att vi hjälptes åt. Och då blev man inte bara skådis, utan då blev man allt det där andra också, eller bitvis så. Och sen när jag kom till SVT till exempel, så alla kommer liksom att fixa till en sådär, och då kunde jag lätt, vet man, i början var det svårt att släppa. Jag vet ju inte om jag går bort härifrån. Nej, det är ingen fara. Det är intressant. Men det varför gick jag in på det här? Jo, för att... Nej, men det var en bra... Det var musiken som fick... Det var en bra utläggning här. Så här. Ja, vi får bli ursäkt idag om det är extra bullrigt idag. För det är både utanför på gatan och här inne som det är... Men vi... Det känns som man är på båt, gör inte det? Att det liksom skramlar lite. Ja, det är lite båtkänsla liksom... så här. Eller hur? Ja, det gungar lite. Det gungar lite. Gör det. Om jag frågar, vilken är den roligaste produktion du har gjort och vilken är den produktion du är mest stolt över? Det var den klassiska dubbelfrågan. Men gud, vad sa du? Roligaste och... mest stolt över. Men stolt? Nej, vad svårt. Alltså, nej men jag... Ja, det är inte svarstvång liksom. Jag paxar. Ja, nej, just det. Nej, men alltså stolt, det där är så svårt, för att man kan vara stolt, eller så här, vad är det liksom? Alltså, för en föreställning kan bli fantastiskt bra och då är man stolt över det. Sen kanske inte processen var så där fantastisk, eller så har man kanske haft en jättesvår uppgift och tyckt att det varit väldigt utmanande som man klarat det, och då är man kanske lite stolt över det. Just det. I vilken process har du känt mest glädje då, om man säger så då, av det du har gjort? Var du verkligen varit så här? Jag tycker allt är kul. Ja. jag vet inte. Nej. Men så här, Turteatern då, när jag var med där, den svenska apans 100 röda drömmar, det var så här crazy banana projekt och det var faktiskt väldigt kul och svårt och allt möjligt, men där fick man, alltså det var så här maratonprojekt, eller maraton liksom, man bytte om och klädde på sig och sminka på sig och in och ut och in och ut och knäppa galna karaktär liksom, och man fick vända ut och in på sin kropp och röst, och så det var sjukt kul. Men det finns ju hur många som helst projekt som Du, om vi kastar oss in i den vidare scenkonstdiskussionen och lite större, ett lite större perspektiv. Vad tror du att scenkonsten kommer att ha för betydelse i framtiden? I framtiden? Men precis som idag så tror jag att det kommer att ha enorm betydelse för oss som människor. Liksom att utvecklas och få en, ja men du vet, spegla omvärlden och samhället och... Att också att man kan, precis som nu känner jag, så här, komma bort från vardagen eller som konst är liksom. Att man kopplar av och också lär sig, alltså, och får en tankeställare eller liksom upplever någonting som man annars inte hade fått uppleva och känna, och jag tänker att, ja men så är det liksom, alltså alla har ju inte barn och familj och någon de är tillsammans med och vänner, alltså, och när man kommer till en, ja, och kollar på en föreställning, så får man ju ofta känna någonting som man kanske inte var beredd på, eller ja men få en tankeställare eller Teatern som en kompis. Ja. Eller? Ja, kan man säga. Hur ser din egen scenkonst ut i framtiden, tror du?
Vad sa du? Hur min scenkonst... Hur ser din egen scenkonst ut framöver? Eller i framtiden? Vad menar du? Ja, vad ska Sandra ta vägen med sin konst? Alltså, jag har ingen aning. Jag får fundera på det. Jag hoppas ju att den är... Den blommar vidare och liksom är kreativ och att jag får jobba med utmanande och bra och viktiga projekt. Ja. Liksom, och med bra människor som både liksom är å ena sidan lika mig men också helt olika. Alltså jag gillar det här, ja, men blandningen liksom. Mm. Att man får jobba med folk som, du vet, är totalt olika än själv. Och jag tycker man lär sig så mycket. Och, men också givetvis med någon som, ja, med folk som, ja, man funkar väldigt bra med och också så sätt kan bygga någonting fantastiskt ihop. Ja, att man får vara med i något sammanhang där man, eller fortsätter få vara med i sammanhang där man kan ge och ta och så. Scenkonstens vara eller icke vara, du har varit säkert inte inne på det, men varför ska vi ha scenkonst överhuvudtaget? För att det är viktigt. Ja. Sa hon och knöt näven och drog upp fanan och gick ut på. Ja. Nej, men ja, men det är det. Det är det. Mm. Viktigt. Ja, det är skitviktigt. Teater och, som kompis. Ja, men alltså i alla åldrar liksom, vad hade vi gjort utan teatern liksom? Ja, det är också så här, läste lite så här retorik. Ja, men hela bakgrunden liksom, och varför uppkom teater och ja, alltså det är så mycket. Speglar världen, men också nöje, underhållning, koppla av, tänka till, ja, för alltså känslorna att bubbla, bli förbannad, bli glad, ledsen. Hur skulle du känneteckna en bra regissör? En bra regissör. Ja, men det är någon som jag känner så här, det var bra liksom. Men jag tänker så här, jag uppskattar när man känner att man har tillit liksom till, alltså att jag känner att jag vet att jag, alltså regissören litar på mig liksom, och jag litar på regissören, och att man kan, ja, men som en kompis eller som när man är tillsammans, att man ger och tar och att man kommunicerar och också så här, ja, men vågar, för man bjussar så mycket på sig själv liksom i reprocessen och sådär, att man skapar någonting gemensamt och också har respekt och liksom för varandra och ja, men lite omtanke, så att man ändå, och också någon som pushar en åt, alltså du vet så här, ser okej, där kom du med någonting, och så plockar man ut det där som regissören, eller regissören plockar ut det som hen tycker är bra och viktigt och tar fram det, för då blir man också så här, ha, va, är det bra, för spontant, alltså jag kan ju inte se mig utifrån och då vet jag ju inte om det är bra eller dåligt, och det är så häftigt då när man får, då oftast utmanar man sig själv, eller blir man utmanad och pushad åt något håll. Och det är ju häftigt liksom. Det tycker jag ändå är en bra regissör. Ja, visst, också de som pushar något helt, alltså du vet, så här, men du kan det här. Nej, men, att man, det finns ju så många olika regissörer, alltså alla är ju verkligen olika. Men jag vet inte, vad... Nej, det var väl ett alldeles utmärkt uttömmande bra svar, tycker jag. Om du skulle få frågan utav någon som funderar på att bli skådespelerska eller skådespelare, vad skulle du ge för råd? Jag tänker att man, det klassiska liksom, varför vill du det här och vad vill du med det?
Och, men att man så här, faktiskt har en tanke om varför är det här viktigt för mig? Eller varför känner jag att jag vill överhuvudtaget? Så här. Och att man, nej, men att man tar kontakt liksom, med dem man kanske tycker det är bra eller inspirerar en. Och att man också är i olika sammanhang. Alltså det kan vara så här små teatergrupper. Du vet, hoppa in som statist i större liksom, sammanhang. Att man börjar någonstans, att man är med i olika konstellationer eller grupper. Och också ja, men kanske läsa på och sådär. Och gärna gå någon kurs eller utbildning. Kurs sa jag kanske, men, men du vet, utbildning. Men sen vet, alltså det är liksom inte... Du måste inte ha gått scenskolan för att bli skådis. Och vissa snöar in sig på det. Så här, jag ska in på scenskolan, annars så duger jag liksom inte. Och det för mig är det är inte sant. Mm. Du kan visst bli skådis fast du inte har gått scenskolan. Helt bra. Och bara för att du går scenskolan så betyder inte det att du kommer jobba som skådis heller. Så det är liksom inte... ingenting är... Ja, självklart. Det är inget som är ristat i sten. Nej, det är inte så här. Så här är mallen om du vill bli skådis. Liksom. Då kommer du lyckas. Men grunden är nog framförallt så här. Vet du varför? Och också den här lusten. Man får inte tappa lusten. Nej. För då är det liksom, varför ska man hålla på med det då? Hur ofta ser du själv andras konst? Vad sa du? Hur ofta ser du själv andras konst? Jag försöker gå på mycket, alltså så mycket jag kan. Och det har gått i perioder sådär. Eller... Jag ser rätt mycket, liksom. Varje månad så ser jag något. Men nu senast har jag faktiskt blivit mer film. Det har jag varit lite dålig på, eller så här serier, att verkligen kolla igenom en hel. Så det och sen så lite ja, teater och sådär. Såg Politiska snuskebarn, heter det så? På Turteatern. Är det viktigt att hålla sig ajour med vad som visas och vad som görs? När man jobbar som skådespelare? Alltså, jag vet ju de som jobbar som regissörer som aldrig kollar på andra filmer. Liksom. Och de som är skådespelare som också inte är så där jätteintresserade. Men oftast brukar det väl vara så här, de som håller på med film mest kollar på film. Och de som håller på med teater kanske kollar mer på teater. Mm. Men nej, jag tror inte att det är att man måste det. Liksom. Men jag tänker, varför inte? Det är ju liksom, jag i alla fall får, jag berikas och det känns konstigt att stå på scen och tycka att det är viktigt om man inte, jag vet inte, inte ens ja, bidrar till kulturen. Man säger. Att leva lite som man lär. Ja, men lite. Men framförallt, så, för mig, alltså jag får någonting ut, alltså jag får något av det liksom. Så för mig är det viktigt. Men ja. Dags för sista slutklämfrågan, den som alltid är den värsta. Okej. Okay. Jag vill att du delar med dig av ett kärt minne bakom kulissen. Kärt minne. Kärt minne. Utan att hänga ut någon kollega då kanske. Men kärt, okej. Okay. Och då, ja. Ja, det, jag brukar kalla det för den stora anekdotstunden också. Okej, okay. Ja. Ja, det... men no, jag kommer inte Börjar Sandra jojka här lite i alltihop. Men jag menar, när jag filmade bieffekterna så det var ju väldigt intensivt projekt och vi höll på dag ut och dag in och jag spelade ju en av de ja, huvudrollerna och var med varje dag plus att jag hade så här jobb och en filmkurs samtidigt och sen sista veckan så vände vi liksom på dygnet och filmade natttid och vi var, eller jag hade någon scen där jag skulle liksom slåss vid, ute på stranden och det var iskallt och jag blev ja, rätt så sjuk efter det och hade typ så här 40 graders feber liksom helt så här förstörd. Men vi körde ju ändå på såklart. Och så hade jag en scen med
Jag ska inte, ja, men Rafael heter han i alla fall. Eller ja, skitsamma. Han gjorde inget, det var mest synd om honom faktiskt. För att jag var så jäkla dålig, alltså sjuk. Och vi hade ändå en sån här intim scen liksom. Jag tyckte så, alltså jag var så äcklig liksom. Jag var helt, jag vet inte om det är, ja. Men det är väl ett kärt. Ja, verkligen. Stackars Raf, vi kan kalla honom Rafael. Ja, den, jag, den stackaren. Ja. Ja, men det var lite äckligt alltså, för ja, fan. Men det är så, man måste, konsten framförallt. Ja. Alltid. Ja. Eller? Ja, jo. Ja. Jo, så är det. Vi hade inget val. Du, Sandra, känner du att du har någonting du inte har fått sagt här i den oavlossade revolven när det gäller det här härliga samtalsämnet kring ditt yrke och din karriär? Nej, jag tycker det här var jättekul, för det var min första gång jag liksom är med en podcast. Vad kul. Och vad kul att lite... jag fick vara den som... premiären. Ja, verkligen. Ja, nej, men det är jättekul faktiskt. Vad roligt. Mm. Du, då säger jag Sandra Redlaff, tack så jättemycket för att du kom hit. Tack.